Svenska bönder producerar mjölk av högsta klass med höga krav på att korna ska ha det bra. Det ska vi vara stolta över och uppskatta. Därför tycker jag det är värt att betala en krona mer för mjölken. Det är en krona som går till exempel ett bra djurskydd, jobb och företagande på landsbygden. Men också öppna landskap och för den biologiska mångfalden. Det är därför som jag ställer upp på mjölklyftet.